God morgon Sverige! Det här är Lyssna på vanlig svenska. Där ni får chansen att träna er hörförståelse. Jag pratar med normalt tempo och använder vardagliga ord och uttryck som jag dessutom kan förklara för er om det är så att jag använder något speciellt uttryck. Idag vill jag prata om bostad med er. Först har jag en fråga till er som jag är nyfiken på. Och det är om ni äger er egen bostad. Alltså har ni köpt ett hus eller en lägenhet. Eller hyr ni en lägenhet eller ett radhus. Eller ni kanske hyr något rum eller vad vet jag. Ni får gärna berätta om ni äger eller om ni hyr er bostad. Och det blir ju så här i de här filmerna att det blir ganska mycket personliga reflekteringar. Reflektera, det betyder att man tänker på sin egen situation. Liksom och jag berättar utifrån mina erfarenheter. Så jag kan direkt berätta att nej, jag äger inte min egen bostad. Och det gör mig lite förbannad faktiskt. För att jag har gjort några felaktiga val. Alltså jag har valt fel i livet kan man säga på några olika punkter. Och bostad är en sådan punkt. Och jag ska försöka berätta lite om mina erfarenheter och kanske också dela med mig hur det fungerar i Sverige. Vad det är viktigt att tänka på när det gäller bostad. Så jag har faktiskt ägt min egna bostad en gång i tiden. Och det var, jag tror det var 2002 till 2005 någonting där ungefär. Där jag köpte en lägenhet tillsammans med min dåvarande flickvän. Alltså den flickvännen jag hade då. Vi köpte en lägenhet i Kävlinge. Vi betalade 70 000 för en lägenhet i Kävlinge. Så vi tog ett lån på vad blir det, 35 000 eller någonting. Och vi bodde där kanske i 2 år, 2,5. Och då hade lägenheten, bara på de 2 åren hade lägenheten fördubblats i värde nästan. Jag tror vi sålde den för 120-130 000. Men vad gjorde jag för mina pengar som jag hade gått i vinst? Jo, jag reste. Ja. Varför investerade jag inte de pengarna och köpte en ny bostad? Nej, jag reste istället med kompisar. Jag reste till Cypern, Rhodos, Spanien, Grekland. Det var ju inte så mycket pengar egentligen, men det var ändå ganska mycket pengar. Jag hade ju kunnat ta de här pengarna som vi gick med vinst på lägenheten och sen investerat i en ny lägenhet. Och det är det som i Sverige kallas för att göra en bostadskarriär. Alltså ni vet, att göra karriär på ett jobb. Man kanske börjar på ett företag och så börjar man på den lägsta positionen. Man tjänar inte så bra, men man är duktig. Man visar framfötterna. Att visa framfötterna är ett uttryck. Det betyder att man visar att man är duktig, att man är bra, att man kan arbeta. Ja, man visar att man är en tillgång för företaget. Och då kan man göra karriär. Man får en bättre tjänst. Man får bättre lön. Och så klättrar man upp så här och får bättre och bättre och bättre. Och om man har tur så kanske man blir chef på företaget eller vd. Då har man nått liksom toppen. Och i Sverige så finns det här uttrycket att göra bostadskarriär. Alla mina kompisar har gjort bostadskarriär. Vad betyder det?
Jo, det betyder... Först måste man förstå att i Sverige har priserna på bostäder, lägenhet, hus gått jättemycket uppåt senaste 20-30 åren har lägenhetspriserna gått väldigt mycket upp. Vi har haft en bra ekonomisk situation i Sverige där en viktig faktor är alltså att det har varit en speciell sak som har gjort att priserna har gått upp, och det är räntan. Alltså ränta är ju det man, om jag lånar 100 000 av banken, då måste jag amortera, alltså betala tillbaka mina 100 000 plus att jag måste betala några procent i ränta, för att det är vad det kostar att låna pengar. Men Sverige, det har varit så låg ränta i Sverige under 10-15 år, så det har varit jättelätt och billigt att låna pengar, vilket betyder att lägenheterna har, varje gång det är en lägenhet som ska säljas så är det många köpare som är intresserade, och då startar de en budgivning. Alltså de lägger ett bud, till exempel om jag ska sälja min lägenhet, jag vill ha 2 miljoner. Jag sätter ut en annons, en mäklare tar ofta hand om det, fixar annonsen. Och sen är det då olika köpare som är intresserade. Och ofta har det varit 4-5 köpare som är intresserade, och de budar. Alltså det blir en budgivning. Det betyder att en köpare, ja men jag kan ge 2 100 000. Och sen säger nästa köpare, nej jag bjuder 2 400 000. Och så har kanske priset ökat med 500 000. Det var ofta så här. Så alla som har varit inne på bostadsmarknaden de senaste 15 åren har gjort jättemycket. Alltså deras lägenheter och hus har ökat väldigt mycket. Till exempel den här lägenheten som jag och min flickvän, vi köpte för 70 000. Idag är lägenheten värd 1 miljon. Alltså från 70 000 till 1 miljon på 20 år. Så tänk dig då om man hade behållit den här lägenheten och sen så kanske köpt en ny lägenhet. Man kanske hade ägt olika bostäder och hyrt ut. Men nu finns det ju ett regelverk i Sverige så man kan inte bara köpa många lägenheter och hyra ut dem. Men det jag vill säga det är att självklart är det ju så att alla priser på bostäder har gått upp. Så om man säljer sin lägenhet så får man ju också betala mycket pengar om man ska köpa en ny lägenhet. Men problemet är för en sån inte smart person som mig i detta fallet att nu är priserna så otroligt höga. Okej, nu har det varit ganska hög ränta. De har höjt räntan. Vi hade nollränta nästan i Sverige från 2014. Har det varit jättebilligt. Många år att låna pengar. Men nu har ju senaste 1,5 året har räntan gått upp till 4. Men bostadspriserna har inte gått ner. Utan de har bara snarare att de ligger kvar på samma. Och nu sänkte ju Riksbanken räntan med 0,25%. Och de säger att de ska fortsätta sänka räntan. Så nu kommer bostäderna fortsätta att gå upp. Och om jag ska köpa en bostad, då behöver jag ha 15% kontant. Okej? Så min dröm, eller vår dröm i familjen, är ju att köpa ett hus. Och de husen vi tittar på, de ligger ungefär på 4 miljoner.
Och för att kunna köpa ett hus för 4 miljoner, då behöver man en kontantinsats, heter det. Alltså man måste ha cash, kontanta pengar. 600 000 måste man ha om man vill köpa exempelvis ett hus för 4 miljoner. Sen är ju räntan så hög nu också, vilket betyder att vi hade haft boendekostnader, det är det här totala med amortering, ränta, driften av huset, alla kostnaderna. Då hamnar det ungefär på en 24 000. Och det är jättemycket pengar. Varje månad betalar 24 000 bara för att bo. Så så att det är en svår situation det där. Vi önskar köpa ett hus, men just nu bor vi i en hyreslägenhet, markplan, en liten trädgård. Det fungerar just nu, men ni vet att jag har 2 barn, en liten bebis som är 6 månader, och när hon blir kanske 1 eller 1,5 år och hon ska ha eget rum, då måste vi flytta, för vi har bara ett barnrum. Okej, man kanske kan dela, att barnen kan dela på rummet, men det känns ändå som förälder att man vill ge sina barn varsitt rum så att de kan leka där och såklart leka tillsammans också. Så det är vår dröm. Vi måste komma in på bostadsmarknaden, men vi måste spara de här 600 000. Och sen har vi ju också det här problemet, var ska man bo någonstans? Vad tycker ni är viktigt när ni väljer var ni ska bo? Alltså för mig så är det nummer 1, det är att familjen ska känna sig trygg. Ni vet situationen i Sverige idag, där är en massa våld, kriminalitet, ungdomsgäng, skjutningar, massa sånt här. Och jag vill skydda min familj från det. Så därför försöker vi titta på hus där det är lugnt och tryggt. Problemet är att de ställena som är lugna och trygga, de är jättedyra. Okay? Man får betala dubbla priser på de ställena. Så det andra viktiga faktorn är att vi vill flytta till en plats där det finns bra skolor. Så att nummer 1 för oss, det är att barnen ska växa upp i ett tryggt område där vi föräldrar kan låta barnen leka ute på gatan utan att vara oroliga. Fast i och för sig, det kan man nog kanske aldrig vara helt säker, men ni förstår vad jag menar. Och att det finns bra skolor där. För att en bra skola, det gör ju allt. Och också att det är bra människor, ärliga människor som bor där, lugna människor. Oftast är det ju då barnen kommer ju få nya kompisar, och då är det ju bra att de kompisarna kommer från stabila familjer, bra familjer som är trevliga, som är fokuserar mycket på barnen, tycker också att skolan och tryggheten är viktig. Så vad tycker ni är viktigt när ni väljer bostad, om ni ska hyra eller köpa bostad? För oss är det också viktigt att vi får plats. Att barnen får varsitt rum, att det finns en liten trädgård. Men vi vill inte ha för stor trädgård, eftersom varken jag eller Emma tycker om att jobba i trädgården. Vi tycker bara det är jobbigt. Ingen av oss har direkt gröna fingrar. Gröna fingrar betyder att man är duktig på att plantera och man är duktig på att ta hand om växter. Och det hade ju varit en dröm också om jag hade kunnat få ha ett litet rum där jag kan ha min dator och jag kan fixa lite, typ som ett man cave
Det är ett engelskt ord, man cave. Det är ett rum för män kan man säga. Där vi har våra leksaker som dator och... Jag ska berätta om mina intressen i en annan film sen. Men, så det är också... Det hade varit super om vi hade kunnat... ha ett rymligt hus. Det behöver inte vara 200 kvadrat. Men kanske en 130-140 kvadrat hade varit lagom. Perfekt alltså. Så vårt mål är att vi ska köpa ett hus nästa sommar. Eller nästa höst. Och vårt mål just nu, det är spara. Och jag tänkte också att det här med ekonomi och spara och så, att det kan vara intressant att prata om det i ett annat avsnitt. Vad man kan göra när man sparar, hur man kan tänka. Inte för att jag är någon expert direkt på det, men eftersom jag är i den här situationen att jag måste spara, vi måste spara i familjen, då lär man sig också hur man kan hitta de här vägarna att spara pengar. Så det kan vara ett intressant ämne för nästa vlogg. Skriv gärna vad era tankar och så här om ni har några frågor. Jag hade 10 saker i mitt huvud som jag skulle prata om när det gäller bostad, men jag har nog glömt hälften. Men här är situationen, bostadskarriär. Mitt tips till er, köp bostad om ni kan. För över tid ökar alltid värdet på bostaden. Även om det kan gå ner lite. Men det bara går upp. Och är man utanför det här att är man utanför och inte äger sin bostad, då är det väldigt svårt att komma in. För priserna ökar och vi måste spara mer och mer hela tiden. Så kanske samma hus som vi tittar på nu som kostar 4 miljoner, om 2-3 år kanske samma hus kostar 5 miljoner. Och då behöver vi 200 000 mer i kontantinsats. Men det var allt för mig. Ni får ha en fantastisk dag. Nu är jag framme på jobbet. Ta hand om er så ses vi i nästa film. Ciao!